se de har lyckats. Det gör han. Säkert i målvaktens vänstra hörn. Så ställer det tillbörjar upp. Dessutom blir det kort på Edvin Forsvall. Det blir det. Och tar det muren. Och retur. Mål. Sen som får förvalta. Det ser ut att komma på andra skytter. Och det är mål där istället. Här har vi nummer 18. Artemi Potapenko som gör 2-1. Kommer bollen in. Och sen som... Det blir en kort spelvariant och där lyckas de få in den i mål. Bra variant där till slut Hampus Bergman. Svår väg igen, men den här gången lyckas de bättre och hittar ut på ett väldigt bra sätt till Andreas Jonsson och gör 3-2. Ett fint anfall. Västanforsspelarna vill att det ska vara offside, men härifrån ser det ut. Fin passning där av Edvin Forsvall. Och där blir mål. Rasmus Fridolfsson som får göra så. Och där är mål. Melke Westman som hittar vi på assist av Edvin Forsvall, men det är ju helt klart Niklas Engström förtjänst att det blir mål där. Han kommer in väldigt fint på kroppen på långt till att bestämma sig vem ska skjuta. Måns Engström som pangar upp bollen i nättaket. Det var ett rejält avslut. Och hans andra värjer det långa spelet. Tillberg kan kontra. Oj, bra avslut i bortre utav... Det har varit Helmers, va? Ser det ut som. Nummer 18 Tillberg. Alltså, avslut på ett väldigt